Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Det här är sommarkodsnack. Det är nästan som sommar i P1, men med mer nördar. Och mer regn kanske. Mer regn. Så är det i Sverige. Där blir det inte bättre än så här. Hur är vädret på västkusten, Fredrik? Det regnar helt oväntat. Ja, det gör det. Ja. Men ja. Du bor ju andra sidan på västkusten, så ja. Det är ju lite självfaktor. Det var ingen överraskning. Nej, men det regnar och är ganska svalt samtidigt. Ja. Så det är somrigt. Här på östkusten, eller sen Mellansverige kanske vi ska kalla det. För det, jag tror att det klassas som Mellansverige här i Gävle. Är det, faktiskt har vi fått några fina dagar nu de Härligt. Senaste dagarna. Så att det har känts lite som sommar. Vi har suttit ute och ätit. Och grillat och druckit öl och sådär som man ska göra på sommaren. Ja, jag har gjort helt rätt med andra ord. Ja, precis. Ja, det är bra. Men nu kände jag att jag behövde en paus ifrån semestrandet för att göra någonting som också är roligt. Och det är ju att prata med dig om nördiga saker. Ja. Jag har ju inte varit jätteuppkopplad på sistone för att jag har försökt haft lite semester och försökt koppla loss lite. Men jag har fortfarande lyckats uppfatta som att hela internet tycker att Safari är den nya Internet Explorer. Ja. Och vad vet du om det här? Ja, det blåste ju till rejält i internet på något sätt. Eller i bitar av internet i alla fall. Det var en kille som skrev en artikel som hade just titeln Safari är den nya IE. Där han tog upp det här att Safari har ju så ogenomskinlig utvecklingsprocess, skulle vilja säga, är själva kärnan i diskussionen. Och man vet inte vad Apple gör eller när, och Apple deltar inte i konferenser och sådär. Till skillnad från då Firefox, ja, Chrome naturligtvis. Och även Microsoft har ju ryckt upp sig rejält med Internet Explorer-teamet och så. Och med och deltar i diskussioner och standardgrupper och sådär. Men Safari vet man aldrig vad man har, och det är ju det allra största problemet på mobila plattformar, eftersom där är Safari så enormt stort och samtidigt helt styrt av Apple, och man har ingen möjlighet att köra något annat än Safari och Apples WebKit. Nej, men är det egentligen ett så stort problem då? Vad är liksom kärnan av problemet förutom att man inte har insyn i utvecklingen? Jag menar, det finns ju väldigt många andra plattformar som man jobbar mot där man inte har någon insyn i utvecklingen annars. Och där verkar det inte vara lika stort hullabaloo kring det hela. Varför tror du att folk blir så upprörda över just webbläsaren som körs på Apples plattformar? Alltså, tankegången kommer väl av att just att Safari har så stor marknadsandel mobilt. Och sen det här att man inte är lika tydligt aktiva i standardgrupper gör ju att det är lätt att se. Jag kanske inte håller med om rubriken att Safari är det nya IE. Men det är ju inte helt svårt att föreställa sig att det skulle kunna bli det om Apple skulle halka in på ett spår där man gick alltså ännu mer mot att inte delta, inte implementera standarder. Han tog några exempel i artikeln på standarder som WebKit-teamet varit långsamma med att implementera och inte gjort samma sak. Och det går ju lätt att dra en linje vidare in i tiden och så ser man att ja, men det här blir gradvis mer och mer så här. Och då kommer man ju sitta där med Safari mobilt framförallt, och som någon slags andra klassens medborgare som ändå massvisa människor använder och som man måste hålla på och specialanpassa sin sida till, eller och kanske ännu mer problem i att om den inte utvecklas lika snabbt som alla andra, så finns det massor med förbättrade saker i webbstandarderna som man inte kan använda för att den här populära stora webbläsaren inte stödjer dem. Ja, men känns det ändå inte som att Det du beskriver är ju mer en teoretisk möjlighet snarare än en praktisk möjlighet i dagsläget, i så fall. Det känns det får man ju säga. Det håller jag med om också. Att det är mer en oro över vad som skulle kunna hända än någonting som kanske är ett jättestort problem just nu. Mm. Men vi kan väl börja med att säga då att jag tycker att
Att jämföra det med Internet Explorer som det var IE 6 får man väl säga. Det är väl då det var som värst. Ja. Och att jag tycker att det finns några ganska väsentliga skillnader som jag inte tycker att man kan riktigt blunda för när man försöker göra den jämförelsen. Och det ena är ju, och en ganska viktig skillnad är ju att Apple har ju inte på något sätt ett monopol. Nej. Det, alltså om man tittar på hur mycket folk som använder en iPhone jämfört med en Android-telefon så är det ju faktiskt så att Apple ligger ju under. Det är ju inte så att det är Apple som är den stora aktören. De är en av de stora aktörerna. Men de är definitivt inte den enda aktören på marknaden. Nej. Så det tycker jag är en enorm skillnad. För att man måste komma ihåg när vårt stora problem som webbutvecklare var IE6, så var det ju för att det var inte 30% som använde Internet Explorer. Det var inte 40% som använde Internet Explorer. Det var 70, 80, 90% som använde Internet Explorer. Och sen är det ju också så att en annan viktig skillnad är ju att visst, Apple kanske inte implementerar alla nya standarder direkt, och det kan man väl diskutera hur mycket av de standarderna Apple ska känna sig tvingade till att implementera i sin egen webbläsare eller inte, eller om de är mycket långsammare än de andra, om de deltar i standardarbetet eller inte. Det tycker jag, det är väl viktiga frågor att fråga sig, men en av de viktiga sakerna som jag tycker är skillnaden är också att allting Apple gör i WebKit, det är ju någonting som de föreslår som standarder. Ja, men exakt. Apple har ju gjort väldigt mycket för webbstandarder. Precis. Också. Microsoft hade ju en väldigt annorlunda syn på det i och med att de pushade ju extensions till webbläsarna som skulle funka bättre med produkter de säljde, som ActiveX och liknande. Och det var ju inget standardarbete kring det överhuvudtaget på den tiden. Nej, det var ju mer det gamla Netscape mot IE-tänket, att vi släpper något helt nytt här som gör något häftigt som inte finns. Precis. På andra sidan. Så de styrde ju hela marknaden med hur med sin webbläsare som var ett monopol. Och sen så flyttade de i stort sett hela utvecklingsteamet ifrån Internet Explorer och slutade utveckla den, för att de på något sätt kände att de hade nått en full feature. Liksom. Ja, vi är färdiga nu. Vi kan göra något annat. Precis, och det går ju inte att jämföra med hur det är för Safari i dagsläget. Nej, absolut inte. Nej, det slog mig lite grann att det känns som, alltså om det bara var aldrig så lite mer dialog kring vad som hände med Safari och WebKit, så hade den här artikeln aldrig blivit skriven. För jag tror inte det är så att Apple egentligen behöver ändra något på hur de jobbar. Utan det är bara att folk ska känna att de på något sätt litar på att Apple jobbar, eller att man gör saker eller någonting åt det hållet. Ja, och jag menar, det är väl en sak i det, absolut. Jag menar, jag tror ju definitivt att, sen får man ju veta att liksom, Apple har ju en historia av att inte säga någonting. Mm. Det är ju ingen som inte känner igen det. Nej, utan det har ju varit någonting som har varit så extremt stort i deras kultur på något sätt. Att man pratar inte med någon på utsidan. Nej. Förrän man har sin stora årliga konferens. Nej, precis. Och that's it. Liksom. Alltid prata på sina egna villkor. Ja. Medans, så jag tror, jag tror att det är svårt att bryta det mönstret, oavsett om man vill eller inte, för Apple som en organisation. Att det kommer krävas ganska mycket, för det kommer nog finnas ganska många som inte håller med eller som har andra åsikter, och dessutom har då sidan med så här har vi alltid gjort det liksom på sin sida. Ja. Det argumentet är ju ganska på något sätt väger nog tungt i den organisationen, tror jag. Ja, ja, men den här rutinen har ju funkat för oss hittills. Se vad stora vi har blivit. Det är ju inte så att de har ett problem med sin tillväxt. Nej. Det är liksom inte det som är deras problem. Nej. Men sen kan jag väl hålla med om att det finns ju vissa av de här projekten som man bör och ska kommunicera mer inom. Och WebKit är ett av dem. Särskilt nu när Apple är egentligen de enda som driver WebKit på ett annat sätt vad det var för några år sedan, i och med att Google forkade WebKit till Blink.
Ja, precis. Och som jag förstår det, för Google säger ju... Det är ju lustigt att Apple på något sätt blev de som höll i WebKit-projektet med tanke på att det är Google som webben är viktig för. Ja, det är lite lustigt, men det kom väl också av sin tid på något sätt. Ja, man får ju tänka att när Apple forkade KHTML till WebKit och började skriva sin egen browser, så fanns det ju bara en browser på Mac, och det var ju Internet Explorer. Och det var ju inte en lösning som jag tror Apple kände sig jättenöjda med, att en stor del av vad de och vad vi alla såg skulle vara framtiden av datorer var kontrollerat av ett bolag som aktivt ville att de skulle förlora. Ja. Så kan man ju inte säga att det har varit... Det var så konstigt i den synvinkeln, så att säga. Nej, det kändes ju sådär riskfyllt och utmanande, men det kändes ju inte konstigt. Nej. Men att Google sen forkar WebKit för att göra sin egen sak, det tycker jag, det är ju nästan lite förvånande så här i efterhand att det inte hände tidigare. Det kan jag hålla med om. För att på något sätt så är ju Apples intressen för webben och Googles intressen för webben är ju väldigt olika. För Google så är ju webben den enda plattformen de har. Och ja. För Apple så är det ju bara en sak som man ska ha som en modern internet. Ja, men precis. Vi måste vara bra på det här också för att vara en komplett plattform på något sätt. Och sen bygger vi ut som det passar oss i princip. Men de funktioner som vi lägger till i Safari är ju mycket sånt som är synligt för användarna och förbättrar användarupplevelsen på våra plattformar. Och så. Och sen rullar det på med standarderna också, men det pratar vi inte om på samma sätt, åtminstone inte just nu. Nej. Men det tycker jag tycker det var lite lustigt också med den här artikeln, för att alltså det jag upplever tydligast på något sätt, förutom då att rubriken ju är spetsigt formad och så vidare, men det är ju att det är ett uttryck för att folk som jobbar med webbutveckling vill ha mer dialog och diskussion kring det här. Alltså vi upplever Apple så här, vi vill gärna ha en diskussion om hur utvecklingen går eller var den kan ta vägen och så. Men det kändes som att en stor del av svaret från de som på ett eller annat sätt åtar sig att prata från Apples håll. Det känns som att väldigt många av dem har helt gått in på att förklara varför Apple är som det är just nu och varför Apple gör så här. Att varför man inte pratar och så, att det kommer av den här långa traditionen och så. Och det vet jag inte, alltså jag upplever inte att det har varit någon som har undrat över just den saken. Eller hur känns det från ditt håll? Alltså jag vet inte, det är också svårt för mig att säga, för att jag kan ju säga att precis som alla andra Apple-kännare som kommenterade på det hela, så kände jag likadant när jag läste hans post, att den här killen vet inte alls hur Apple fungerar internt. Det var den känslan jag fick av det hela. Sen om det är rätt eller fel, om han har en aning om vad hans historia med Apple är och om han vet att det är så här det funkar och att de ska vara glada över att WebKit överhuvudtaget har en blogg. Det är ju liksom... Det tycker jag är lite relevant. Och jag tror att många av Apple-kännarna som kommenterade på det hela försökte göra det för att... Men vänta här nu, du kommer som en outsider och kritiserar det här bolaget när de bara gör som de alltid har gjort. Och det kan man väl förstå att man har den reaktionen. Samtidigt så förstår jag vad du säger, att det är inte relevant egentligen, för att den relevanta frågan här är ju, bör Apple ha mer kommunikation på det här eller inte? Ja, men eller precis. Hur? Det var din ja, men, åsikt? Ja, men exakt. Och jag tycker, det intressantaste jag har lyssnat på var väl debug-avsnittet med Don Melton. Han har ju alltid bra saker att säga och har jobbat på Apple och sådär. Det tyckte jag var riktigt bra. Men vi kan väl säga att Don Melton var ju killen som drev hela Safari-projektet från start. Det var hans val att dra igång med att forka KHTML till WebKit. Så han vet vad han pratar om när det gäller just Safari WebKit. Ja, men verkligen. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av
JetBrains och IntelliJ-ID. Vi är ju inga stora fans av Java på kodsnack, om man ska säga det milt. Men riktigt bra verktyg kan göra underverk för jobb även med ett språk som man egentligen inte gillar sådär jättemycket. Och IntelliJ-ID är ett riktigt bra verktyg. JetBrains själva säger att det kan ta en stund att vänja sig, men sen skriver man helt enkelt bättre kod snabbare. Och vad kan slå det? Det här är ett ID som verkligen vet allt om din kod och alltid är berett med nya smarta förslag. Kodkomplettering, kodanalys, smidig navigering i dina projekt och pålitliga refaktoreringsverktyg. Allting som alla JetBrains ID är kända för kommer ju faktiskt ifrån IntelliJ-ID från början. Och är naturligtvis som allra bäst här. IntelliJ-ID håller reda på alla små detaljer och tar hand om rutinuppgifterna så att du kan fokusera på att faktiskt lösa ditt projekts unika problem. Här finns alla verktyg i samma låda. IntelliJ-ID vet allt om Java EE, Spring, GVT, Grails, Play och en hel rad andra ramverk. Och dessutom innehåller deployment-verktyg för de allra flesta applikationsservrar. Maven, Gradle och STS stöds, precis som Git, SVN, Mercurial, databashantering och mycket, mycket mer. Och det handlar inte enbart om JVM-språk heller. IntelliJ-ID är lika hjälpsamt om du utvecklar webbapplikationer, oavsett om det är med ren HTML, CSS och JavaScript eller med Angular, Node eller något annat av de många stora ramverken. Och pysslar du med mobilutveckling så har du förutom Android förstklassigt stöd för PhoneGap, Cordova och Ionic. Och för Java, Groovy, Scala och Android så kan du börja helt gratis med Community Edition av IntelliJ-ID. Och den är dessutom öppen källkod. Och när du sen har fått blodat hand och vill ha mer så kan du uppgradera till Ultimate Edition och få ännu fler verktyg och ännu fler språk. Så jag tycker att du ska prova det som JetBrains kallar för den mest intelligenta utvecklingsmiljön. Surfa in på jetbrains.com/kodsnack-id för att lära dig mer och ladda ner. Alltså jetbrains.com/kodsnack-idea. Och är du student eller lärare så är alla JetBrains produkter helt gratis, inte bara Community Edition. Och för er som vill ha något visuellt så har vi också länkat i våra avsnittsanteckningar till JetBrains videoklipp om grunderna i IntelliJ-ID. Tusen tack återigen till JetBrains för att ni sponsrar Kodsnack. Men däremot när jag lyssnade på ett jättelångt avsnitt av The Talk Show med John Gruber och Jason Snell, som ju båda brukar säga väldigt insiktsfulla saker om väldigt många saker. Jag tycker det är jättekul att lyssna på dem båda. Det kändes som att det var ett av de tommare avsnitten för mig. För att de var bara inne på det här spåret att förklara för oss andra hur Apple jobbar och hur Apple är. Ja, men visst, det finns en poäng att ta upp det, men det kanske inte hela avsnittet. Nej, men det som jag tyckte var bra i den diskussionen, det var ju mer om den här frågan. För att en sak som varit diskuterad ganska mycket, det var ju att många tror att hans ambitioner kommer ifrån att han vill skriva webbappar för alla plattformar som ska funka överallt och egentligen slippa skriva native-appar, att det är liksom målet med det han ville. Och mycket av de featurena han avsaknade i Safari och WebKit hade ju med just det att göra. Ja, det hade de. Så, och den diskussionen tyckte jag var bra utifrån varför är det i Apples intresse att överhuvudtaget implementera de här standarderna? Ja, men det är ju en intressant diskussion, absolut. Alltså, vad är det relevant för dem att göra? Då kan man ju fråga sig sen om de nu tycker att de inte ska göra det, borde de säga det då eller borde de inte säga det? Ja, precis. Och det är väl den, jag tror precis som du att om Apple hade varit mycket mer tydlig med vilka saker de inte kommer implementera för att det inte ligger i deras intresse och vilka saker de kommer att implementera men inte haft tid eller väntar på en bättre lösning på det eller så vidare. Det hade jag nog tyckt, och det tror jag nog hade gjort att väldigt många personer hade uppfattat Apple på ett annat sätt. Ja. Och jag tror att vi båda håller med om att det vore inte dumt om webbteamet hade mer tid att och mer möjlighet att kommentera på de här sakerna. Jag tror ja, men exakt. Vi kan båda hålla med om det. Yep. Men jag förstår också, särskilt när jag hörde på den diskussionen som John Gruber och Jason Snell hade, så tror jag att mycket av den diskussionen var att de tyckte att det kändes märkligt att man som en webbutvecklare som ville göra någonting som egentligen inte ligger alls i Apples intresse, att man på något sätt kräver det av Apple för att det är en standard
Fast det inte riktigt är en standard än. Det är bara det att Google har implementerat det. Så då måste Apple implementera Ja, det. det är klart. Det blir väldigt, börjar man se det, tänka på det från det hållet så blir det väldigt snedvridet. Eller kan bli väldigt snedvridet. Ja, för att många av de sakerna som han ville ha som Apple inte har visat på, det är förslagna standarder ifrån Google som de redan har implementerat i Chrome. Och Mozilla då, som inte har någonting att förlora på någonting, implementerar ju allting som Google gör för att kunna försöka hänga med på det. Ja, och så får man de här API-erna som returnerar maybe och perhaps och sådär. Mm. Precis, och så att jag kan förstå vart de kommer ifrån också i den diskussionen. Men sen tror jag nog också att du har rätt i att man kanske har fokuserat lite för mycket på det. Men det man också ska tänka på här är ju att jag tror inte att folk som är webbutvecklare och tycker att de stör sig otroligt mycket på hur Apple hanterar det här och att de inte implementerar de här standarderna snabbt nog. Du måste tänka lite grann också på att men Apple är inte Google och det finns en anledning till att det är två olika bolag. Och de har två helt olika affärsmodeller. Ja, det är och jag sant. Menar, varför ska Apple springa och försöka implementera saker och ting som Google implementerar bara för att göra utvecklarna glada? Ja, nej, det är bara för att jag är webbutvecklare så är det inte så att jag får diktera hur världen ska se ut. Ja, det är svårt, men det är intressant också där hur plattformar ändrar sig över tiden. Och man kan ju undra om de som tillverkar idag stora webbläsare, om de kommer att fortsätta förändra sig och alltså börja skilja på sig ännu mer och vad det kan ta vägen med standardarbeten och sånt då. Det känns som det fanns en ganska tydlig linje att alla närmade sig varandra och följde samma saker. Ja, och jag menar, jag tror inte riktigt vi kan anklaga Apple för att vara långsamma med att implementera standarder förrän de faktiskt är långsamma med att implementera standarder. Det har du rätt i. Och jag menar, det har vi ju inte sett något... Än så länge så verkar ju Apple ha en investering i Safari. Det kommer ganska stora förändringar i Safari till El Capitan. Och de har ju, det var ju nyligen de har uppgraderat JavaScript-motorn i Safari med en helt ny backend som är mycket snabbare än de flesta andra JavaScript-motorer på webben. Ja, det händer ju mycket. Så att jag tror att det är lite för tidigt att hoppa på och säga att det Apple, visst, Apple är inte lika snabba att implementera saker som Google är. Nej, åtminstone inte i det öppna. Nej. Nej, men i vilket fall som helst, det når ju inte utvecklarna lika snabbt. Nej. Och det är klart att det går typ 10 stycken releaser av Chrome på en release av Safari. Mm. Det är sanningen. Liksom. Ja. Det är ingenting vi kan säga om det, utan det är så det är. Men jag tror också att man, om man försöker förstå varför, så är det nog ganska tydligt varför. Och det är för att Googles första plattform och Googles stora investeringsplattform, det är ju webben. Och Apples stora plattform är inte webben. Nej, nej, och det är ju inte självklart och entydigt en nackdel heller att en stor aktör tar det lugnare än de andra. Jag menar, som vi sa, det här med, det är väl vad det är, media, filmspelnings-API-erna för webben. Där man kan fråga om webbläsaren kan spela upp ett visst format. Och det har kommit ganska nyss och det kan returnera maybe och perhaps och så. Och sen kan det dessutom returnera tom sträng om det absolut inte stöds. Och det känns som, där hade man kanske känna på att ta det lite lugnare. Det kanske inte är så att alla måste implementera just det på just det sättet direkt. För då blir man sittande med något havsverk. Det är slängt snabbt en gång och sen tog alla det och implementerade det. Och så blev det som det blev. Precis. Och jag menar, jag ska inte, det kanske låter som att jag väldigt tydligt försvarar Apple i det här fallet. Jag tycker också att det är så att vi måste hålla dem till en hög standard när det gäller att implementera standarder, särskilt på iOS-plattformen, eftersom de inte tillåter andra plattformar eller andra webbläsare eller webbmotorer på iOS, så måste ju de hållas till en hög standard när det gäller att implementera nya saker och inte implementera proprietära saker som bara funkar på deras plattformar utan att ha en diskussion med det större
större webbcommunityt. Mm. Det är jag helt med på. Däremot så tycker jag att man, som vanligt när det gäller Apple, att alla hoppar på och bara utgår ifrån det absolut värsta ifrån steg ett. Ja, den attityden är ju lite konstig. Och jag menar, så länge det inte finns några bevis för att de håller på med fulspel och håller på att eller lägga ner sin browser eller vad man nu liksom tror. Så länge det inte finns tydliga bevis på det så tycker jag inte att man ska hoppa till den slutsatsen heller. Nej. Det känns bara som att man är ute efter någon slags browserkrig igen. Ja, försöka göra sig efter att det inte finns något. Exakt. Ja, nej, så det känns som att det skulle kunna bli ännu fler intressanta diskussioner kring ämnet, men det kanske var lite för höga röster på båda sidorna så här i startläget. Ja, å andra sidan som sagt så är det ju bra att den diskussionen tas. Ja, absolut. Och jag menar förhoppningsvis det som jag tror alla skulle må bättre av om det hände ifrån den här diskussionen, det var att WebKit-teamet fick lite mer möjlighet att prata med resten av webbcommunityt. För det tror jag faktiskt skulle alla må bättre av, inklusive Apple själva. Och då deras svar är, nej men vi kommer inte göra det där. Eller inte vi kommer ta en wait and see approach till det där. Då är det helt okej. Okay. Jag tror absolut inte att det är någon som blir irriterad över ett sånt svar. Eller det kommer bli folk som blir irriterade över ett sånt svar. Ja. Men då har de i alla fall gett ett svar. Och jag tror att det är det som folk gör folk riktigt irriterade just nu. Att det inte finns ett svar. Ja, jag menar, de har ju varit mer aktiva förr i tiden. Alltså, den här Safari-bloggen, den känns som att den brukade vara rätt aktiv för de åren. Med diskussioner och exempel och vad man hade implementerat på prov och sådär. Ja, man får ju också liksom komma ihåg att det är ju så att WebKit har ju förlorat en stor del av sina utvecklare i och med att Google forkade till Blink. Och det är inte säkert att Apple har fyllt på med så mycket folk lokalt heller. Nej, det är sant. Ska vi spendera några minuter bara och prata om varför du tror att Apple inte tillåter andra webbmotorer på iOS? Alltså, det tror jag nog. Det är nog också en sån här grej som bottnar mycket i alltså tradition eller det här önskan att kontrollera sitt eget öde och sin egen plattform. Att inte, vad ska man säga, släppa in mellanvara eller så som man plötsligt blir beroende av att den uppdateras och följer med i vändningarna. Jag tror att det kommer ganska mycket från det hållet. Sen tror jag väl att det kan finnas något slags, sen finns det väl en säkerhetsaspekt av något slag också. Att ha kontroll på det sättet och kunna ta ansvar för det som körs på plattformen och kunna säga att det här kan inte missbrukas. Eller om det skulle hända något så kan vi göra någonting åt det. Jag tror väl att det är de två sidorna av det. Ja, och det känns som just den säkerhetsaspekten är någonting som vi kanske inte har pratat jättemycket om innan. Men jag menar, en av de viktigaste sakerna när det gäller det som jag har förstått det är ju i alla fall att en modern JavaScript-motor i dagsläget gör ju allt möjligt märkligt som kanske inte är helt säkert. Den kompilerar ju saker in i minnet och den gör ju olika minnesadresser exekverbara och liknande för att få JavaScript att gå så otroligt fort som det bara är möjligt. Och i dagsläget så gör ju även WebKits JavaScript-motor det, JavaScript Core gör ju det på iOS. Men en annan JavaScript-motor skulle ju inte klara av att göra det för att säkerhetsmodellen på iOS är ju en helt annan. Och du får ju inte exekvera minne vart som helst. Nej, och då är det lite samma grej med WebGL till exempel. Så att köra OpenGL-kommandon direkt på ditt grafikkort uppifrån JavaScript. Inte heller helt självklart hur man implementerar det på ett supersäkert sätt. Mm. Men där vet jag inte, där blev det aldrig någon stor diskussion av det. Jag vet inte om det var för att det kom ut och fanns testbart tidigare. Eller om det pågick någon slags officiell diskussion kring det. För det fanns ju ganska länge innan det faktiskt släpptes. Ja. Ja, och jag tror att det är en stor del i det hela. Sen kan man väl säga, det finns ju säkert något man kan ju ha en konspiratorisk syn på allt i livet. Och vill man ha den konspiratoriska aluminiumhatten på sig så kan man ju säga att det definitivt är ett problem att Apple bara tillåter en
webbmotor. Men frågan är, hur bra skulle flera webbmotorer integrera på iOS? En diskussion som man hade var just det här, okej, men säg att Google får släppa Chrome med V8-motorn helt på iOS. Och det funkar bra och de implementerar alla nya grejer snabbare. Ska man då kräva av en iOS-användare att han först måste installera Chrome och sen installera Chrome webbappar i Chrome? Ja. Istället för att gå till App Storen. Ja, så kommer man tillbaka till, ja, men den här mobilwebbsidan kräver Chrome. Ja. Exakt. Ja, det är inte självklart att det blir en bättre värld av att man har fler webbläsare i. Men det hänger också, ja, så länge WebKit hänger med i svängarna på ett bra sätt får man väl ändå säga. Jag menar, om man skulle hamna i en tid där WebKit har blivit Internet Explorer 6 på riktigt, då skulle man ju ha problem. Men det är en helt annan sak. Hamnar man där så är det en helt annan värld. Precis. Och så jag vet inte. Jag kan väl säga att jag kanske önskar att de hade kunnat ha andra webbmotorer på plattformen. Flera anledningar, för att konkurrens är bra och för att det är liksom folk ska få välja vad de vill göra lite grann åt det hållet. Ja. Men samtidigt så tror jag aldrig att det skulle innebära någonting praktiskt för mig. Jag tror ju inte att jag skulle köra en annan motor bara för att det fanns. Utan nej. Allting är ju väl integrerat som det är i dagsläget. Ja, men visst. Och hur många vanliga användare skulle känna att oj, vilken vinst. Nu kommer det plötsligt en sida som säger åt mig att ladda ner en annan webbläsare. Nej, men precis. Min telefon blev inte enklare av det. Nej, precis. Och så att, ja, jag är kluven i den frågan. Jag tror också att man måste lösa säkerhetsproblem. Man måste göra det på ett säkert sätt. Och det tror jag säkert att man klarar av att lösa. Mm. Men frågan är då hur mycket. Som en separat app Google så tror jag väl att det skulle kunna funka, men jag tror ju inte att det löser problemen med att jag vill skriva en webbapp som funkar på alla mobila plattformar. Nej. Den lösningen tror jag inte vi har, och frågan är hur bra är den lösningen? Det är ju en diskussion man kan också, ja, det är också diskutera. Sant. Och finns det i Apples intresse till att folk gör sådana appar? Och om vi skulle göra sådana appar, finns det i användarnas intresse att sådana appar är gjorda? Eller är det bara för utvecklarna som det ger någonting? Ja, det är många intressanta steg och frågor i det. Mm. Ja, det beror helt på vilken ansats man tar till det. Ja. Ja, men det var väl allt vi hade att säga om det, antar jag. Jag tror det, för stunden. Kommer säkert att genereras mera åsikter i frågorna. Över tid. Precis. Ja, med det kan vi väl egentligen avsluta för dagen. Vi återkommer ju snart igen, tror jag, med ett nytt kodsnack. Och förhoppningsvis så har Kristoffer hittat tillbaka ifrån sin semester, vart nu han håller hus. Så vi kan ha en trevlig trekant, tänkte jag säga. Jag menar, trepartsdiskussion. Bryt! Men tills nästa vecka så får ni alla ha det bra, så hörs vi då. Let me put it this way, Mr. Aimer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.